Hej allihopa och hjärtligt välkomna till en alldeles ny video på min kanal. Idag ska vi prata om Halmen Malmö består av killar som dumpar mig. Av den svenska författaren, producenten och programledaren Amanda Romare. Det här är hennes debutroman och den släpptes 2020 av Natur och Kultur. Boken har knappt 300 sidor och tyvärr blev den en besvikelse för mig. Jag ska berätta varför, men låt oss ta det i tydlig ordning först. Ni kanske känner till boken genom Netflix miniserie med samma namn som kom ut tidigare i år. Jag såg den och tyckte att den var ganska rolig. En typisk svensk romantisk dramakomedi. Inte något särskilt spännande skulle jag säga, men ändå underhållande. Intrigen i boken och serien är i princip ganska lik. Historien kretsar kring Amanda som är 30 och något och bor själv i en liten hyreslägenhet i Malmö. Om jag inte minns fel driver hon en liten familjeverksamhet tillsammans med systern, Adina och sin mamma. Yrkemässigt går det inte så smidigt skulle man kunna säga. Oftast är det svårt för henne att få det att gå ihop. Och när det egentligen eller äntligen rullar på så verkar det inte vara nog eftersom Amanda har andra bekymmer. Hon har nämligen varit singel i mer än 10 år. Hon har bara gått på några enstaka dejter. Ja, hennes kärleksliv är nästan överfindligt. Nu när hon börjar bli lite äldre rör hon sig för att hon kanske aldrig kommer hitta sin stora kärlek. Hon får väl resignera sig till att leva som en evig deppig nycka resten av sitt liv. Hon drömmer om att få träffa en ordentlig pojkvän. En sån som den hennes syster här. Det visar sig dock vara lika svårt som att hitta en nål i en häststack. Efter en lång period där hon valde bort dejtandet bestämmer hon sig för att satsa allt och köra så det räcker. Hon gör det till sin främsta prioritet. Sitt livsuppdrag skulle man kunna säga. Hon börjar ragla på killar när hon är på fest eller i klubben. Hon testar på speed dating och skapar till och med Tinder Premium. Ibland känns det som att det inte finns något annat. Hon går från en dejt till en annan, från en Tinder-profil till nästa profil och så vidare. Och hon hamnar i en ond spiral. Först träffar hon en kille, sedan blir hon helt besatt och blixtkär. Tills killen dumpar henne eller ghostar henne och hon fattar att hon inte har någon chans. Då sitter hon och känner sig förkrossad och utskämd. Ändå går hon och gör samma misstag om och om igen. Hon hackar upp sig på vad som hänt eller inte, vad hon gjort eller sagt fel under en dejt och så vidare. Antingen så gör hon en höna av en fjäder eller så väljer hon att se genom fingrarna och förlåta de dumskallarna som ljugit för henne, bedragit henne och sänkt hennes självförtroende. Eller så tänker hon efter och försöker trösta sig själv och säger ja, men nu blir det så här. Det är okej. Mister du en så står det i 1000 noter som man brukar säga. Jag tycker om boken för att det visar hur läget är dejtandemässigt nu för tiden. Det med Tinders algoritm och hur man lätt kan bli beroende. Att man har tillgång till hundratals människor inom räckhåll med bara ett klick. Men ändå finns det bara ett skräp där ute. Eller så lyckas man inte bygga en connection som känns äkta på riktigt. Att det finns så många människor som inte vet vad de vill, vad de letar efter. Som är känslomässigt otillgängliga. Som behandlar dig som en prins eller en prinsessa och sen sviker dig och hittar skittråkiga undanflykter som till exempel det traditionella eller typiska, det är inte du, det är jag. Boken tar också upp andra viktiga ämnen som till exempel de orimliga förväntningarna vi har när det gäller kärlek, rädslan för att gå miste om något i livet eller alltid halka efter, samt psykisk hälsa. Amanda och hennes syster har tvångssyndrom eller OCD. Därför brukar de ha tvångstankar som leder till självhat och sabotage. De tänker alltid att allting kommer att gå skogen när som helst. Att de kommer att sabba allt. Att allt är deras fel. Det är viktigt att ha den här typen av representation i böcker och litteratur. Då jag tror att det inte finns så många karaktärer som Amanda. Det finns dock ett par svagheter i romanen som jag skulle vilja poängtera. För det första är den alltför lång med tanke på intrigen. Enligt min åsikt så händer det inte så mycket.
Även om Amanda till slut blir medveten om att hon inte kan låta sig luras fortsätter hon falla i samma fälla hela tiden. Jag får känslan att hon knappt utvecklas genom boken. Man vet inte om hon verkligen är lycklig eller om hon bara nöjer sig med det hon fått i livet för att hon kan inte åstadkomma någonting mer. Om jag ska vara ärlig tycker jag att det inte behövdes 300 sidor för att berätta den här historien. Den onda i spiralen jag pratade om tidigare gör det att boken kändes monoton. Idén bakom romanen är ganska bra, men när jag hade läst över hälften av boken så var jag redan uttråkad. En annan sak som jag störde mig på lite var tryckfel och språkfel i boken. Det gick inte så långt så att man inte kunde stå ut med det. Men det fanns nog så att det märktes. Till och med från någon som mig som inte har svenska som modersmål. Och det är ju synd. Om någon hade korrekturläst boken eller gått igenom manuset en gång till skulle många av dessa misstag ha kunnat undvikas. Men så är det ibland och jag förstår. Har ni läst boken eller sett serien? I så fall kan ni lämna en kommentar här nedan och säga vad ni tycker. Det var allt för idag. Jag hoppas att ni gillade videon och vi ses snart igen.